Hallå, jag är tillbaka med en utmaning i tvättstugan. Igen. Jag tänkte att jag kunde göra 3 sekunder challenge. Man tar 3 olika saker som går att äta. Chips, pommes, glass, pussy. Och grejen är att man ska äta upp det här under 3 sekunder. Den första saken jag tänkte äta under 3 sekunder är chips. Och jag har valt sour cream and onion. När jag väl börjar käka så kommer en timer upp här någonstans på skärmen. Så nu kör vi, motherfucker. Fuck you. Det gick inte. Perk eller satan? Skam den som ger sig. Jag har en kaka. Det var en stor kaka. Men jag försöker i alla fall. Nu kör jag tyvärr. Fan. Det gick inte nu heller. Vad är det för fel på den här jävla utmaningen? Det kan inte vara mitt fel. Det är kakans fel. Just det. Det är kakans fel. Jävla kaka. Okej, den sista saken är en ostbåge. Nu, en loss då. Så. 3 sekunder. Ost. Gick det? Jag vet inte. Var det 3 sekunder eller var det 4? Men fan, jag försöker med en till. Nu jävlar ska jag vara beredd med klockan här. Ja, fan, 4 sekunder. Men för helvete. Ät mina skumtomtar. Ja, jag försökte i alla fall. Ostbågen var närmast, tror jag. Vet du vad, lilla råttan? Är det en råtta? Du är gullig. Jag tycker om dig. Du har stor näsa. Ja, det här får räcka faktiskt. Tyvärr. Tyvärr och tyvärr. Yippie-ki-yay. Ni får ha det så bra så hörs vi. YOLO. Eller fan, hej då.